Jag är så fucking excited för att imorgon så blir jag stylad av the one and only Lisa Ankman. Och jag är rädd och excited, men jag litar på henne. För jag har sett vad hon har gjort med andra, and they look hell good. Välkomna tillbaka till kanalen. Jag har en fantastisk gäst, nästan hedersgäst skulle jag vilja säga. Jag har velat att hon ska komma hit så länge och jag är verkligen ärad att hon är här. Vi gör nu samarbete med Nelly och med koden LISA25 så får ni 25% rabatt på allting jag visar. Och om ni vill köpa något annat från Nelly by Nelly, allting är länkat nere som vanligt, ni har ju koll. Välkommen in i Imedala! Woho! Hela vägen från. Jag bor i Västerort. Västerort, jag kan inget om det. 16. Okej, okay, ni har koll säkert. Fan, du ska bli stylad. Jag är så peppad. Ja, jag med. Jag tycker att det är väldigt kul att styla artister. Mm. För överlag så är ni lite modigare och ni är ofta på, ni säger nu, bara drar alla över en kant, men för att du ska förstå bara, ofta så är artister på lite roliga evenemang och sånt, där man får sticka ut lite. Ja, och det gillar ju verkligen jag. Yes. Och jag tycker att du är skitduktig på kläder också. Thank så you! Vad glad jag blir. Flörta direkt, vet du. Då blir det bra. Jag tror att vi börjar med en outfit som jag har tänkt att du ska ha typ såhär när du går till studion. Okay. Så det här kanske inte riktigt är något event eller sådär, utan det här är såhär, men ändå en schysst stil som jag tycker passar på en fett duktig artist. Okej. Okay. Du ska få börja med ett par asfeta beige Adidas cargos. Okej. Okay. Och en stor rosa hoodie. Fett. Har du rosa någonting? Nej, verkligen inte. Idag kommer du på det. Kör vi. Välkommen till Baja. Välkommen in då. Vi får lite studiohäng. Oj, så får du känna hur det känns av rosa. Nej, men alltså det funkar. Jag trodde inte på färgen. Nej. Men ändå nice, jag känner mig bekväm. Man skulle nästan vilja ha lite så här rosa rouge på dig. Får jag lägga på lite? Kör. Hon är makeup artist också. Titta. Så fint! Du ska få ett par snygga lite så här chunky sneakers. Så kommer ta ihop alla färgerna. Jag ska få på dig. Schysst med lite höjd också. Verkligen, jag känner mig längre. Jag är lite fake lång. Hur lång är du? Jag är 69. Men jag tyckte ändå du var längre än vad jag trodde när du kom faktiskt. Även om vi träffas förut så blev jag bara så mycket just det. Jag är inte så lång som folk tror. Du ska få ett par supersnygga stora ringar. Gillar du ringar i öronen? Får se. Vi får se. Sätter vi på prov. Ja, snyggt. Alltså, what? Om jag skulle pulla upp till studiet så där folk skulle bara... Vad fan händer i min hela vårdskara? Nej, vad brukar du på dig när du går till studion? Jättegittig. Alltså jag brukar bara se till att vara så bekväm som möjligt. Ah. För att jag gillar att sitta på konstiga. Men inte det här bekvämt då? Det här är skitnice. Ja, ah, bra. Det är jättenice. Jag ska faktiskt köra en väst på här också för att knyta ihop färgen lite. Och så ska du få luvan över. Oh. Då får man lite, alltså enkelt lager på lager utan att det blir så mycket varmare. Faktiskt. Jag tycker det gör så mycket. Det är en riktig superstar. Ja, ah, riktig superstar. Med små medel ändå. Verkligen. Jag tänkte också att du ska få prova de här glasögonen. De är lite tokiga, men de är ändå artistiga, om man får säga så. Bitch, prata inte med mig. Visst! Jag är så glad. Du är fett god. Prata inte med mig. Alltså, du passade mina prinsessor skulle få chock om jag hade kommit så här. Får jag prova dem? Vad fan är det de var som så händer? Snygga. Fan, vad snygga, var är de ifrån? Från Nelly, gumman. Du var mycket coolare i dem då. Ja. Nu var tanken egentligen att du skulle ha en mössa. Hur gör man det med den här frillan? Går inte. Det går inte. Mm. Men det kanske det är snyggt utan också. Du kan redigera in den. Nej, nej, nej. Vi skiter i den. Skiter i den. Snygg mössa i alla fall. Jag länkar den. Ja, men då är jag klar faktiskt med studiofitten. Jag älskar din energi, gud vad mysigt. Är du redo att posa? Jag är så redo. Bra, då kör vi. Bra gumma. Så chica quiere selfie, selfie, ella quiere ver. Pa' que el CP se dé cuenta que aquí perdió esa mujer. Lo que quiere es enloquecer, ser la mujer que él quería ver. Esa chica quiere selfie, selfie, que yo parezca en él. Jag har tänkt att du ska få en lackbyxa. Okej, okay. Jag gillar lack. Gör du det? Bra. Du ska få en lackbyxa och sen så ska vi faktiskt börja med någon av de här. Du ska få välja
Vilken du skulle vilja ha helst på dig nu? Jag vill vara modig och köpa den. Ah, vad kul! Okay. Och om det känns för mycket, då bara byter jag. Okej, okay, perfekt. Så! Välkommen tillbaka! Min finaste kombination, svart och gul, välkommen in! Kommer en liten knaster. Wow. Jag har en hemlighet för den där knasten. Berätta. Jag brukar lägga olja här emellan. Åh, smart. Då låter det inte. Olja, och sen vet jag att man kan lägga lite typ såhär mjöl och sånt innanför. Alltså så. Babypuder typ eller någonting. Ja, ja. Jag älskar färgen. Hur känns liksom fitten på kläderna? Alltså känns det bra hur det liksom sitter och sånt där? Jo, alltså jag älskar de här byxorna för de är så, alltså för att man får skitsmål. Ja, shit vad snyggt alltså. Och alltså de ser bara så lyxiga ut. Ja, de är super, super snygga. Och så är det lite Tommy Hilfiger tröja med nät, väldigt sportig. Hela i bak, om du visar i bak. Så är hela i liksom nät här. Skitsnyggt. Hörru, du ska få värsta heelsen. Heels bigger than your dick, som Bentish säger. Och den här outfiten kanske är mer typ om du ska på någon intervju eller något event eller så. Det kanske inte riktigt är något att ha på scen eftersom du dansar och... Exakt. Oh my god. Fan vad coola de var! Asfeta ju, vilka alltså, långa ben du fick. Verkligen. Ser aslånga ut. Ja, så jävla schysst. Det är så här de luras kanske med modeller. Ja, de har också väldigt höga heels, absolut. Du, vet du ska få handskar. Oh my god. Jag har faktiskt tänkt att jag ska klippa de här, det brukar jag göra. Så att du får ut dina klor. Och kan hålla på med din iPhone. Vad skrattar du åt? Du klipper dem! Har du aldrig gjort det? Men jag trodde alla hade klippt sina handskar hemma. Det är smart. Ja, det blir så jävla snyggt också. Weehoo! Alltså, oh känslan i kroppen när man får på sig på handskar. Ja. Jag får typ adrenalin av det. Alltså det är så nice. Tänk bara ha en snygg, du vet så här, typ nästan balklänning och handskar. Wow. Skitsnyggt. Känns det där då? Det känns skitbra. Alltså, gud vad snyggt det var med handskarna. De här handskarna och tillsammans med den här tröjan. Så snyggt. Ett halsband va? Är du skeptisk eller du bara myser? Du, jag tänkte att du ska ha en kappa till dig. Kappa och handskar är också väldigt snyggt för då bara sticker det ut lite sådär. Kanske mer såhär. Eller hur? Så man ser handskarna. Det ser lite onödigt. I see what you're trying to do. Så fin! Jag känner mig expensive. Ja! Ah. Ska vi ta tillbaka Get of Fab då? Med de här? 100%. YOLO. Disney-röster till två häxor. Det är min allra högsta dröm att få göra Disney. Okej, men då kör vi lite ansökan här. Är vi alla vill göra Disney-röst så jobbar du med Disney. Att göra röster eller någon annan barnlåtar eller vad fan som helst. Jag fick inte vara Nala i Lejonkungen. Skulle du vara det först? Nej. Men du ville? I mina drömmar. Ja, okej. Men det känns som att det känns bra i alla fall. Det känns jävligt bra. Kan du gå på intervju sådär? 100%. De hade nog blivit lite tjock, men... Tror du det? Ja, jag ska börja pull up så här bara. Jag tycker det. Alltså, det är väl värd. Du är för fan artist. Ja, men... Visa lite bad man flow. Okej. Okay. Alltså det kommer bli så snyggt. Jag har tittat på den hela tiden. Reflexbralla och en skitschysst Nike sweatshirt får man säga. Varsågod. Thank you. Välkommen tillbaka. Okej, okay, välkommen in. Gud vad den där sweatshirten var snygg. Så fräsch. Så, den känns så här dyr. Visst, med det här och materialet. Och. Ja, med detaljerna. Jag gillar också det här lilla märket sådär bara. Faktiskt. Det tycker jag är skitsnyggt. Faktiskt. Matchar jättesnyggt ihop med ditt hår. Du ska få ett par kängor. Använder du det någonting? Mm, jag älskar kängor. Gör du det? Ja, faktiskt. Vad bra. Alltså både på scen och annars. Jag älskar kängor. Ja, men kängor, det är så jävla coolt alltså. Det är coolt. Alltså, det är så man känner sig bara så här. Stabil. Ja, stabil! Fötterna på jorden! Verkligen. Den här siluetten kommer bli väldigt lik den första. Det är okay. Liksom tjock tröja, byxor och så väst. Jag tycker att det passar dig. Du är så bra på att dansa. Det blir lite den här liksom street-stilen. Oh, okay. Så. Och det här är också reflex. Och så får du fram märket när du har den öppen så också. Yes. Hur känns det? Det känns jättebra. Skitbra. Shit, vad snygg den är. Ja, den där var från 6 June. Jättesnygg. Det är väldigt snyggt när den hänger ut så här tycker jag. Ja. Och det här.
Det här kanske också är lite så här in i studion. Du har med din mobil här och en liten plonka och så. Alltså jag kommer komma så här till studion, jag lovar, och kommer bara, vad är det som händer? Vänta bara, 2020, new clothes, new me. Ja. Ja, men vi fortsätter. Du ska faktiskt få ett par vita glajer också. Vänta, kolla nu när jag transform. Ja. Prata inte med mig. Prata aldrig mer med mig. Alltså du har så skön energi, Minella. Du är så såhär, jag vet inte, du är såhär lugn, men du har så mycket attityd ändå. Jag vet inte riktigt hur jag ska förhålla mig, jag bara går omkring och gör en mys bakom. Nej men alltså, du ger ju mig kläder som får ju mig känna som en bad bitch. Okej, bra. Kläderna ligger, attityden ligger i kläderna. Ja, det är så, okej, perfekt. Då är jag jätteglad. Det här är såhär, alltså man... Men det här är ju du! Tycker du inte det? Det är jättejag. Ja. Det är typ så här jag klädde mina drömmar. Ja, bra! Och nu är det på riktigt och du ska få posa! Nu är vi framme vid sista. Hur känns det? Det känns skitbra. Du ska få faktiskt en stor t-shirt. Okej. Så. Och nu kommer du kanske dö, jag vet inte. Du ska få stay-ups. Vad är stay-ups nu? Så här jätteporriga. Stripper. Ja, stripper pants. Så här. Som liksom sitter så här på. Okej. I got you. Varsågod. Kör vi. Sista outfiten, välkommen in! Oj, det här är väl bekvämt om något? Det är fett bekvämt. Alltså så skönt. Lite kinky. Det är lite roligt. Det är lite kinky. Och du ska få kängor till det här också. Alltså om man har stay-up så här med t-shirt, då är det väldigt snyggt att ha kängor eller sneakers. Ja. För det blir väldigt liksom sexigt om man skulle ha klackar. På sin bak. Så snyggt i svarta håret också, wow! Okej, jag tänkte att vi ska prova att ha det här skärpet. Okay. Jag tror kanske inte att vi avslutar med det. Nu ska se så här. Vad sa du? För kram här. Ja. Du behöver inte skriva bort det. Det här kommer vi inte skriva bort. Nej, inte bara ashy. Det här kommer vi i trailern. Okej, okay. Jag ska bara hålla upp framför och se om vi skulle vilja ha något liknande. Vad känner du? Du får bestämma. Jag tror fan vi skiter i det. Jag gillar siluetten när det bara flowar så här. Mm. För det här är ändå en tanke att du skulle kunna ha på scen, förstår du? Ja, det hade jag 100%. Jag ska faktiskt in the show ge dig en riktig Rihanna-piece. Du känner mig. Jag är verkligen inte det, men... men du känner det. Alltså. Så fint. Och den här har jag tagit i storlek 40, så att ni har lite koll hemma om ni vill köpa något liknande. Så snyggt. Det här skulle jag ha på tv till och med. På tv till och med? Ja. Nu kommer det. Mm. När jag blir en ny person. En ny person? Ja. Varje gång glasögonen kommer jag känna mig. Ja. Det är som en skärm här på sidan också, så att det är liksom... You can't see them haters, really? Verkligen. De kan inte skala in from the side. Vart är ni alltså? Alltså... Så cool. Så känner ni hur vi myser här? Jag brukar alltid vara så flamsig, men du tar verkligen ner mig så jag bara kan andas. Jag myser. Men vi bara alltså, chillar. Nej men, alltså jag känner mig cool. Gud vad bra. Det var verkligen min intention. Det är fett viktigt att känna sig cool i kläder. Särskilt när man är artist. Ja. Och här kan man också göra så här. Om man vill. Alltså, jag hade pull up i vilket event som helst. Bra! Bra jobbat Lisa! Tack! Du är med! Ha, dags att posa i den här stora jackan nu då. Jag ska ge dig pose. Ja, ge mig pose. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10-10-10, yeah. Så den här, jag tänkte om du skulle kunna ha till den här outfiten, en liten pärlväska till den här liksom väldigt coola. Också fast snyggt. Det hade jag fått. Får jag se hur den ser ut för mig? Den passade dig. Jag blir så sugen. Den passade kolla dig ännu bättre. Börja nu. Ja, vi skulle kunna pulla upp. Det passade mig så bra. Ja, ah, du hade pullat upp nu såhär. Ja. På röda mattan bara. Fråga om tja. Oss. Fråga om oss. Ja, de gör det. Hörru, Imnella. Jag älskar ju din musik.
Mike sa, vi hämtade henne på centralen och så Mike säger, jag hör din låt Batman Flow varenda dag hemma. Och det är ju typ sant. Vad ska du släppa nu med musik? För det ligger nämligen inte bara i deras intresse, det ligger också i mitt intresse. Den 29 november släpper jag en singel. Det är så snart! Det är så snart! Det är så stressat! Okej! Och vad är det? Kan du ge mig en liten teaser? Vad är det för slags liksom ni vibe? Ni kommer känna igen den. Är det så? Ni kommer känna igen den. Nej, vadå? Det finns redan. Kanske. Oh my! Du teasar så bra! Om ni vill lyssna på Iminella så söker ni bara på Iminella inne på Spotify. Hon har även Instagram. Allting finns. Om ni vill höra mer, se mer, för den här tjejen kommer ni inte kunna missa helt enkelt. Alltså look at her, look at her, look at her. Vi drar. Vi drar. Tja!